Du har kommit till en kanal här på YouTube som heter I en by på landet. Och jag heter Annika. Och den här kanalen, den handlar om lite av varje. Trädgård, odling, hus. Och så, som du såg nu här i inledningen, stickning. Och idag så kommer det att bli ett sånt här stickningsavsnitt. Så gillar du handarbete? Du måste ju inte vara en stickare själv, utan du kanske bara tycker om att titta på andra. Så kan du stanna kvar här. Annars kan det hända att det kommer något annat längre fram. Eller det finns andra avsnitt tillbaka i tiden som du kan kolla in. Jag bor i alla fall i en by på landet då, mellan Huskvarna och Gränna i Småland. Och jag får väl önska er alla en god fortsättning på det nya året. Nu är det avsnitt 1 för 2023. Jag börjar ju om räkningen för varje år bara för att hålla reda lite grann på hur mycket jag har varje år och så vidare. Och det har ju kommit snö igen. Det är ju lite omväxlande den här vintern. Ibland är det milt, ibland är det kallt. Ibland är det alldeles grönt och ibland så är det vitt. Och just nu är det vitt. Men från att ha varit minusgrader här några dagar så är det nu plus igen. Så den här snön lär väl försvinna. Jag jobbar som personlig assistent och jobbar dygnspass. Så jag gick på igår morse. Som då var 13 dagen. Och då höll jag knappt på att få ut bilen, för jag har ju liksom bara en liten parkeringsficka här vid vägen. Och jag hade ju liksom inte skottat sånt som hade kommit ner. Utan jag bara försökte ta sats och ta mig ut. Och det dröjde lite tag. Jag fick ut och sparka loss. För det hade ju blivit så hårt då, den här snön, va? När det frusit. Så jag fick sparka loss där under däcken och så. Det var ju inga grannar ute så där klockan 7 på morgonen som man kunde be om hjälp att putta på. Men till sist så kom jag iväg i alla fall. Och idag så var det ju då som sagt milt. Så att nu ska jag jobba imorgon igen. Och hoppas att det har sjunkit undan. Jag får väl kolla lite mer vid bilen här under dagen så att... Jag vet inte om det ska komma mer snö idag eller hur det är. Men i så fall är det väl kanske mer regn. Snöblandat regn är möjligt. Ja, mina två katter, de tycker inte det är så jättemysigt att vara ute när det är kallt. Och snö framförallt. Så att de har ju varit inne lite mer här nu och blir ju lite rastlösa då. Man kan ju inte sova 24 timmar om dygnet. Även om katter sägs sova väldigt mycket. Så blir de ju utsövda också till sist. Så då ska man ju kela och kela och klappa och kela med dem. Och det kan väl gå bra, men när det är mitt i natten och man ska kela, då kanske jag tycker att
Det är lite fel tidpunkt. Den ena Sune, han ska ju ligga då här uppe vid huvudet. Och så kommer han då med lite klor så här på kinden, ska väcka mig så, och så får jag ligga där och kela honom med handen där. Så då natten till igår då, när jag visste att jag skulle upp och jobba, då så slängde jag ut honom vid 3:30. Jag tyckte att jag behövde sova lite till. Så, och då har jag glasverandan här ute där de har kattlucka också, så att de behövde inte, han behövde inte gå ut i snön, utan han kunde vara där i glasverandan istället. Ja, men nu ligger han och sover på min säng, tror jag. Sören såg jag inte till när jag kom hem. De kommer ju och går lite som de vill. Han kanske är mera ute i snön än jag. En Sune. Och så att, ja, det blir ju så att de går ut lite mer i alla fall när snön sjunker undan. Så ser livet ut här, och jag tycker mest om att sitta här i soffan när jag är hemma och hålla på med stickning och titta på YouTube eller sådär. Idag så har jag då på mig min Aftur, heter den här. Det är en isländsk tröja som då är designad utav Vedis Jonsdottir, och den är stickad i ett isländskt garn som heter Letlopi, som är lite så här rustikt garn och lite grövre. Tror de är stickad på stickor 4 eller något sånt. Och det är ju ett antal år sedan jag gjorde den här. Kanske inte så ofta jag har den på mig, men nu tänkte jag att nu passar det. Jag har ju haft mina jultröjor nu på tidigare avsnitt här i december. Och nu får jag väl ta och variera mig lite grann. Ta fram Aftur. Sen har jag också stickat färdigt mina ben. En del av er vet att jag har stickat på dem. Jag stickade ju Majas mamelucker klara här i höst. Och så tänkte jag att det kan ju vara skönt att ha lite, inte bara varmt om baken, utan även varmt om resten av benen. Så att då satte jag igång och stickade 2 stycken lösa ben, så att man då kan skarva på dem lite omlott då med mamelukerna. Och de är stickade i ramafinull, mörkgrå. Jag har stickat på stickor 2,5. Och det här gjorde jag ju bara lite på känn, så jag tror att jag la upp 112 maskor. Om jag skulle göra fler så kanske jag skulle dra ner lite. Då skulle jag kunna ta 100 kanske. För att de korvar sig ju lite och sådär. Och i och med att det är då resårstickning, 2 aviga 2 räta, så töjer de sig ju och så. Och jag kan ju tänka mig att göra hela byxor också, så att de sitter ihop med mamelukerna. Det kanske det blir någon gång i framtiden. Det får vi se, men det är varmt och gott i alla fall, ska jag tala om. Att jag kan rekommendera det. Nu har jag leggings under. Och då sitter de uppe lite bättre också då, va, när det är någonting under så som de hakar fast i. Mm-hmm. Och så har jag ju stickade sockar där nere då också, och fårskinstofflor och sådär. Så att jag håller mig varm. Det är varmt och gott. Sen har jag ju då, när jag hade gjort klart benen här, så hade jag ju inget aktivt pågående. Jag har väl ett par saker där som jag inte har gjort på länge. Men efter förra avsnittet då pratade jag om, jag vet inte hur jag kom in på det, men att sticka utav det här finullsgarnet jag har, som inte är norskt utan svenskt. Nu ska vi se vilken påse jag har där i. Där. I alla fall så började jag då titta efter mönster på Ravelry.com. Och för jag hade ju tittat på en leaf shawl förut.
Men den var ju en trekant och jag är inte så där jätteförtjust i trekant. Jag tycker det blir så bulsigt här, va? När man ska vira om. Och i och för sig har man riktigt tunt garn så kanske det inte är så farligt, men... Men, då hittade jag i alla fall en scarf. En, ska vi se vad jag säger rätt här. Butternut scarf heter den. Och ska vi se om ni kan se spetsmönstret här när jag håller där. Och drar ut lite så ser ni det, att det är snyggt spetsmönster. Och jag har ju varit lite så där försiktig när det gäller spetsstickning. Jag har ju gjort en del. Att det har varit lite mindre partier och sådär. Men jag tycker det är så lätt att man stickar fel och så vet jag inte. Så ska man backa då, va? Och så blir det fel när det gäller de här omslagen och... Ja, och sådär. Så att det liksom blir permanenta fel. Men jag har insett det att en sån här stickning, då måste man vara fokuserad. Så man får inte titta på TV eller YouTube då. Och helst inte lyssna på radion heller. Och inte sitta och prata med någon. Utan då ska man fokusera bara på detta. Så att jag har tänkt här nu att jag får ta. Man kan, de dagar jag är hemma så kan jag göra en omgång. 24 varv är det en omgång. Och jag har gjort ett 3 tror jag nu. Så att då får man ju ta den tiden det tar och sitta med dem där och koncentrera sig. Och så kan man lägga det åt sidan och göra någonting annat. Om man inte vill sitta hela tiden och ha tyst om krisen. Jag tycker ju om att titta på någonting när jag stickar, eller rättare sagt tvärtom. Jag måste ha någonting i händerna när jag tittar på TV och YouTube och så. Jag kan inte bara sitta rakt upp så här och titta. Utan då måste jag ju ha någonting i händerna. Det här garnet är ju då ifrån Ölands Ullcentrum. Och det här är entrådigt som jag har köpt ett par härvor av förut. Så ser den härvan ut som jag inte har nystat upp. Och det är väl färgen, eller... Det heter i alla fall 616. Men det här är ju inte färgat garn, utan det här är den naturliga färgen på de här svenska finullsfåren. Så de är bruna. Och Ullcentrum har bara det här naturligt bruna. Så de har inga fler färgade i något annat eller så. Och det är ju väldigt fin brun färg. Lite grannskiftning blir det i den. Men inte så mycket. Och det här är ju då mjukare än det andra som Ullcentrum har, som också är från svenska får. Det är mycket Gotlands. Det Ullcentrum har som är lite melerat, alltså en grå bas när de färgar, det är från Gotlands får. Gotlands ras. Och sen har de väl andra vita får också, om det är lantras eller vad det kan vara. Svensk lantras, det hade vi ju hemma i mitt föräldrahem. Men vi gjorde inget garn av det. Men det är i alla fall mycket mjukare. Så att det är mycket möjligt att jag köper ett tvåtrådigt sen också. Och kanske stickar en kofta utav det i framtiden. Så kan det matcha, för det här blir ju en lång scarf. Den ska ju bli ganska lång. Så där, så att det kan vila ett par varv i alla fall runt halsen. Och den får ju ta lite den tid det tar då. Men det, jag känner mig lite stolt när jag kan sätta mig med det här. Och jag kanske ska försöka lite under det här året att göra mera strukturstickning. Jag gör ju mycket flerfärgstickning och tycker att det är enkelt. Men att göra strukturstickning, till exempel flätor, har jag inte gjort mycket. Och jag vet ju att det är ju inte så konstigt, bara jag sätter mig in till och gör det. Så att, ja, vi får väl se. Jag får väl kanske börja med den här eller hålla på med den ett tag i alla fall. Jag stickar på 3 mm. Stickar på den.
Men så var jag ju tvungen att ha någonting annat då. Enklare som jag kan använda. Förresten, jag tänkte ju att jag skulle berätta om mina stickprojektväskor också. Den här har jag fått ifrån Anne som har stickkanalen på YouTube, Strickorama. Hon är norska. Bor i Tröndelag tror jag. Och så den har jag fått i någon utplottning då som hon hade en gång. Så att den använder jag. Men den är ganska rymlig. Så att det kan jag ha det här projektet nog hela tiden. Det kommer att rymmas. Det tar inte så stor plats. Ja, det var det. Och så skulle jag ju ha något annat. Och då får jag visa denna då. Projektväskan. Som jag har fått utav Karin Ida. Som har också en stickningskanal, podcast på YouTube. Som heter Knitting on my mind. Och hon är svenska men bor i Wien i Österrike. Så den har jag fått av henne och den är med dragskor på så. Alltså jag gör ju inte så här fina, snygga väskor. Så jag blir jätteglad när jag får något sånt. Och i den nu då så har det hamnat ett lite så här enklare stickning. Sockor. Och ni ser det här är en... Nästan dubbelt så lång som min fot. Så det är inte jag som ska ha de här. Det här är stickat i storlek 46. Och då tänker jag speciellt på en 17-åring. I släkten som har storlek 46. Så vi får väl se om han får den nu när det blir klart. Eller om jag sparar det till jul eller så. Men han kanske behöver dem nu. Det är ju fortfarande vinter. De här har jag stickat i Novitas garn som heter Sju bröder. Och det är ju då ett sockgarn, lite grövre sockgarn. Och jag har ju stickat mest i Järbos juniorraggi och mellanraggi. Men det här var ju ännu grövre. Det kanske är motsvarar raggi. Det vanliga raggi på, hos Järbo. Men då tänkte jag att det är lika bra att ta ett mönster som hör till det här garnet. Så då hittade jag på Novitas hemsida de här sockerna som heter Basic Socks. Och jag gjorde den randad därför att jag hade två stycken nystan i mina gömmor. Och de är på 150 gram varje nystan. Och enligt beskrivningen så skulle storlek 46 vara 200 gram. Så då tänkte jag, då får jag randa dem. Så att det räcker. Och det här blåa, det är ju lite duvblå kanske man kan säga. Det har färgen 160. Det andra har jag nog inte kvar, det är en beige. Strå skulle jag kalla den för. Eller halm. Ja, lite beige-aktig är den andra. Så att jag stickar ända den. Och så på den här beskrivningen så var det sån här förstärkt häl också då. Och det innebär att man gör ju hällappen då lite fram och tillbaka. Och på rätsidan då... Lyfter man en maska, stickar nästa, lyfter, stickar nästa, rätt. Och sen tillbaka så stickar man alla aviga. Och då blir det liksom lite dubbelt så här så att det ska bli starkare på hälen. Så då följer jag beskrivningen som var sån. Annars är det liksom vanliga. Men då kunde jag ju enkelt följa den maskantal och sånt där. Jag såg, det stod 3,5 i stickor, millimeter. Men jag såg, nu när jag kollade de jag har här, att de är faktiskt 3,25. Så att jag hoppas att det ska funka på honom.
ändå. Ja, annars får de gå till Ukraina eller något. Så småningom. Men, vad är det jag ska säga om den? Jag tittar på min fuskelapp här. Nej, det var nog det om det. Men så var det så här att jag är ju lite glömsk. Så att, nu ska vi se vad är det för dag idag. Är det fredag? Torsdag. Jag jobbade väl i måndags måste det varit. Jag jobbade, ja. Och kom hem på tisdag morgon då. Och då glömde jag de där sockarna på jobbet. För jag har den möjligheten att jag kan sticka ganska mycket på jobbet. För att det är mycket... Jobbet går ut på att det är mycket att sitta tillsammans framför tvn. Och då har jag fått klarsignal att det är helt okej att jag sitter och stickar. Och då glömde jag dem där. Och sitta då, var ledig 2 dagar och inte ha någon tv-stickning. Och så skulle jag ju titta på hockey också. Nej, men det, då var jag ju tvungen att tänka ut vad ska jag göra då? Så att då... kan jag presentera den här projektväskan som jag har fått av Sinica, som är en av mina följare här på kanalen. Och den är fin med garnistan. Så att då kom jag på att jag skulle ta fram ett garn som jag repade upp en sommartopp för några år. Alltså jag började ju på den det är många år sedan nu. Och sen så fastnade jag. Och sen till sist så repade jag upp den. Och det är det här garnet Elise från Järbo. Och det är 55% bomull och 45% akryl. Och jag har ju faktiskt tänkt då att jag skulle göra en ankers tröja utav det där. Så då tänkte jag, nu gör jag slag i saken. Och gör det. Så detta är då Ankers summer shirt, eller sommartopp. Och nu sitter den på lite kortare sticka här så jag kan... Men den stickas ju då uppifrån och ner. Och jag har ju, det är ju oket då, så att jag har ju hunnit en bit så. Och det stickas ju då i resårstickning. En rät, en avig och sen är det... emellan så bryter det av med ökningsvarv som är räta. Så då blir det så här på det här sättet som ni kanske ser där, hoppas jag. Det har trasslat in sig. Så det här är ju en lite ljusrosa, gammelrosa hållet. Den har nummer 69211. Jag vet ju inte om den färgen finns kvar. Eftersom det är många år sedan jag köpte detta. Så att den här är ju sånt som går att sticka. När man tittar på annat. Och det är ju liksom oket då. Ungefär så här som det har här då. Som är sån här resårstickning. Sen så blir det bara slätstickning resten. Och korta ärmar. Så att jag tror nog att jag har flera nystan, så jag tror att det ska räcka. Jag har använt ett nystan då och det är nyligen som jag har bytt. Där ser jag. Precis här. Så att det räcker, det är nog ganska drygt. Och det här stickar jag på 3,5. Och det här Anker sommartopp, det är Petit Knit som har designat det, och det är en dansk designer som gör många sådana här enkla basic mönster kan man säga, som är ganska populär. Om man tittar på sådana här stickpodcaster så är det väldigt vanligt med Petit Knit. Och så skulle jag ju då tala om, det gjorde jag ju inte, vem som har, ja, sockerna, det är ju Novitas eget, det står inte någon särskild designer på det. Men den som har designat Butternut, hon heter Ann
Hanson. För att hon är nog amerikanska, men hon stavas ju Anne Hansson. Hansson med ett S. Men det står på hennes sida att hon är från, bor och arbetar i Ohio. Och jag har nog inte lagt märke till henne förut i alla fall. Det kan ju hända att det är andra som har stickat av hennes design, men jag har liksom inte lagt det på minnet. Men när jag tittade på henne då på Ravelry så har hon väldigt mycket mönster. Det är både tröjor och koftor och mössor och sjalar och sockor och allt. Så att vill du utforska någon ny designer så kan du gå in och kolla där. Ann Hansson. Och jag kanske kommer att kolla lite närmare på henne sen också. Och se sen om det är någonting annat som jag tycker om. Hon gör nog en hel del spets- och strukturstickning. Så det är nog mest sånt. Det är nog inte så mycket flerfärgstickning. Men hon verkar vara produktiv som sagt var. Så kolla upp henne om du är intresserad. Och så gör jag så att här nere i beskrivningen så lägger jag länkar till de här olika mönstren. Både här och ja, jag kan ta Majas mamelucker också om ni är intresserade av dem. Och sen det här andra som jag har pratat om. Så du ser inte allt, men då trycker du på läs mer där så ser du alla länkarna sen. Jaha, det var lite vad jag hade på gång. Så att nu får jag väl ägna mig åt det här och inte lägga upp en massa nya saker förrän jag har gjort färdigt en del. Jag tror att den där sommartoppen går ganska snabbt och sockorna är ju snart, jag har börjat på andra sockan där är på skaftet, så att när man sitter med det så går det ganska fort. Så det är ju den här sjalen då, eller skafen som kommer att ta lite längre tid. Och så får jag tänka ut någonting mera sen. Och sen så, för övrigt så får vi väl se hur januari blir här då när det gäller väderleken. Jag matar ju fåglarna lite granna, men sista helgen i januari så är det ju sån här fågelräknarhelg då när det gäller fågelmatningar. Så att det är mycket möjligt att jag köper lite mer. Jag är lite snål med dem, då får bara talgbollar hos mig. Men det är ju andra som matar också, så de blir ingen nöd. Men då är ju skaterna och kajerna är ju där lite också va, och hackar. Och jag har ju hängt upp i min klarbärsbuske. Och när skaterna liksom kan sitta på en gren bredvid där liksom, då kommer de åt och hacka. Och då går det ju åt mycket snabbare. Så att jag får försöka hänga på någon annan ställe där det är lite svårare för dem. Och de är ju mer energiska nu när det är snö. Är det barmark så hittar ju skater och kajer mera mat så. Så att de behöver inte liksom gå på småfåglarnas lika mycket då. Och jag lägger ut matrester ibland till skaterna också. Så att det kan de ju få. Men sen som sagt, jag ska nog ladda lite grann då för att köpa lite mera godsaker till de små fåglarna. Jag har inga så rariteter, men jag är glad för de som finns här. Och som jag vill sen ska häcka och bygga bo här i min trädgård till våren och sommaren. Ja, nu har jag suttit och surrat och pratat här. Och då får jag väl tacka för uppmärksamheten. Att du ville titta igenom hela. Eller om du nu har hoppat över en del. Så får man det också. Ha det så gott. Och som sagt, god fortsättning på det nya året. Och vi ses snart igen. Hej då!